Allting är ju fysik egentligen. Hej, jag heter Hannes Hultgren. Jag har läst fysikprogrammet på Göteborgs universitet. Därefter har jag doktorerat i atomfysik och nu jobbar jag här på Unfors RaySafe. Och när jag började så var intresset astronomi och förstå universum och alla de jättestora skalorna. Sen när tiden gick så blev jag mer och mer intresserad av de mindre skalorna istället, av atomfysik och kärnfysik. Och då tvingas man komma in på kvantmekanik som är ett annat sätt att beskriva världen än den klassiska fysiken. Jag hade ingen plan längre än att jag ville disputera i fysik. Sen blev det atomfysik och optisk fysik. Sen visste jag inte vad jag skulle göra efter det. Men så var det någon professor som nämnde att det fanns ett medicinteknikbolag i Göteborg som sysslar med röntgenstrålning. Och det är ändå ganska nära den atomfysiken jag forskade på tidigare. Här på RaySafe så utvecklar jag mätinstrument för att mäta just röntgenstrålning och den typen av röntgenstrålning som används på sjukhus. Så man kan säga att vi utvecklar nya sensorer och mätalgoritmer för att kontrollera röntgenmaskiner så att de är i perfekt skick innan du stoppar in en patient i dem. Det fina med att ha läst fysik är att man kan förstå världen på ett helt nytt sätt. Fysiken har modeller och teorier för allt däremellan. Det är ju fantastiskt. Jag heter Hannes Hultgren. Jag studerade fysikprogrammet på Göteborgs universitet. Och nu jobbar jag som produktutvecklare på RaySafe. Är du nyfiken på fysik? Kolla då upp Göteborgs universitets fysikutbildning.